Hej och välkomna till en ny vlogg. Vi är mitt uppe i packkaos här. Gustav håller på och packar sina sista grejer. Jag har packat klart. Och vi har precis varit hemma hos mamma och pappa och lämnat av hundarna där. Så vi får hoppas att det går bra. Det vi packar för är att vi ska till Mallis. Va? Jaha, alltså det... Så det betyder nog att du har tagit min bara? Ja, det kan nog vara din väska. Så vi ska bara packa ihop våra sista grejer och jag ska skruva av pedaler. Just det. Ja, det är klart. Då kommer jag väl klara för det. Tror du? Ja, jag ska ner i källaren och fixa det. Sen ska vi plocka upp Majsan som ska med. Från början så var det egentligen Maja, Linn och Frida som hade hyrt ett hus på Mallis. Och sen så frågade de om vi ville följa med. Och sen frågade de om Moa och Fredrik också ville följa med. Så nu är vi liksom ett helt gäng som ska till Mallis. Och vi ska cykla och semestra och ha det bra. Jag kan ju välja hur mycket jag vill cykla och träna nu för tiden. Jag måste inte hänga med på allting. Det blir bra. Jag får vara serviceapparat där. Ja, man tänkte ju att man inte behövde ha med så mycket grejer, men ändå blev det jättemycket. Det känns liksom som att min väska väger 1 miljard ton. Väldigt smart att skruva pedaler med den här ljusrosa skjortan. Den här, hur man öppnar den. Hallå! Hallå. Är det charter? Pratar du i telefon? Jag får möte. Ja, du har möte. Jonas, det var ju det. Ja, vi har det samma. Ja. Vi som fortfarande håller på. Ja. Jag har inte lagt av den. Nej. Det är inte Kalle Dirik heller. Jaha, är det någon mer vi ska komma eller? Nu drar vi då. Nej, nu drar vi. Nu drar vi! Yay! Yay! Yay. So to my house. Du redan skitat ner skjortan. Ja, jag har skitat ner min skjorta med olja skjorta från cykeln. Och så har jag mensat igenom mina byxor. Semestern börjar bra. Vi är på ett hotell nu på Arlanda. Och ska bara sova här över natten för att vi flyger så tidigt imorgon. Nu letar vi efter mensskydd. Lugnigt i din väska. Nej, jag tror inte. Alltså tyvärr hade inte jag med något heller. Maja skrev, jag har ett kristrosskydd, du kan ta det. Är det det får bli? Jag har ett visitkort här, kan lägga för alla. Men ja, vi ses i morgon bitti då. Godnatt. Saknar du hundarna? Mm. Det känns så tomt utan dem. Godnatt. Vi är lite glada att vi är framme. Yay! Yes. We have like 3 more of those. Där kommer de. Hola. Ja. Jo, vi tar med här Frida. Det blir jättebra. Kliv i speed och sådana direkt bara. Och sen kliv i. Nej, men vad? Ja, det är det. Jag får det. Jag får det. Det är så jävla roligt. Tengo que salir de aquí, aunque sea un paraíso, el pueblo donde nací. Ahora es solo pa' rico, ¿qué han de decir de mí? Mis abuelos enterrados, la playa donde nací. Ahora todo es privado. Oj, vad fint det va. Bra, alla våra väskor nu eller? Jag har nog. Ja, just det. Jättefint. Wow. Oj, vad mysigt. Men gud, vad fint. Wow! Men jäklar vad fint det var, eller? Jättefint! Det var helt sjukt fint! Oh, jävlar! Nej men gud! Alltså men gud, vad fint det var! Jag dör! Gud, var det inte helt sjukt fint? Jag är inte så jävla.
Ja, jäklar. Tänk om jag har typ såhär mörker. Alltså jättefint. Det var liksom fin inredning till och med. Det var fräsch kök, det kom också på. Verkligen fräsch. Ja, just det. Våra väskor. Gustav, paxa det bästa rummet nu då. Men alltså, såg ni hur fint det var? Jag har inte varit in. Kolla, Moa. Maja, kolla! Kolla! Vad är Gustav då? Det är ju vatten här nere på riktigt. Skulle det inte vara havsutsikt? Ja, Fredrik. Han hade cash med sig. Ja, han hade cash med sig. Nej, vi vet inte. Y esta canción está especialmente dedicada a todos los migrantes del mundo entero. Dejamos familia, barrio y el hogar. Se vino cuesta arriba y la vida volvió a empezar. Simpleza fue la magia que nos echó a caminar. Un par de fotos y där är ju. Det här är vårt hus. Men gud, vilket hus hörni. Wow. Var det mandlar? Mm. Vad som inte är giftiga då. Oj, den här var helt hårig. Oj, den flugade i pannan. Eller något konstigt kryp. En mandel. Nej, nu går vi äter. Det är översvämt. Gäller den här till många toppar? Nej, jag tror du ska ju säkert köra så länge du vill. Det här blir en svag. Cyklar. Men vi tar ju taxi ner, hyr cyklarna och sen cyklar vi hem här då. Så då kom vi på att vi kör cykelbyxor på. Och hjälm kanske man ska ha. Men jag tror att jag hyr en cykel för hela veckan. Men sen tror jag inte att jag kommer cykla varje dag. Men det är ändå nice att ha en cykel. Om jag skulle vilja cykla varje dag. Man vet ju. Det största är ju pedalerna. Ja, just det. Perfekt. Ja. Man kan klicka på en knapp där. Ja. Om det lyser grönt så är det. Gud, nu blir jag nästan lite frostkall. Nej, har du fått solsting? 50 minuter. Ja. Ja, jag blev ju avhängd direkt, ja. Och det kommer bli jättejobbig vecka för mig, känner jag. Jag var bara tyst där bak. Första uppförsbacken efter 20 minuter. Svider i dina ben också. Men jag tror att jag ska bli tröttare i flåset nu nästan. Alltså, för jag tyckte att det flåset. Nej, jag tror det kommer vara så här för mig att helt plötsligt bara smäller. Alltså att det, jag kommer köra och köra och sen bara helt plötsligt bara så brukar ju vittna. Man har spurtat på några skyltar lite så här, så har de spurtat på några få och sen bara. Jag tror att vi kommer klara det länge här för att det är mer variation. Det är det. Nej, ställ där bara så tar vi hand om det imorgon. Vi måste ju typ... Vi ska ju låsa utifrån. Kan man? Ja, ni kan ju gå in via utifrån. Jag kan inte låsa inifrån. Just det. Godnatt allihopa! Ni får låsa ut oss. Godnatt, sen gör det inte. Ska vi ta ett kvällstopp? Ja, typ. Ska vi inte göra det? Nej. Nu vill jag sova. Vi gick ju fan upp klockan 5 imorgon. Ja, det var ganska gött, jag, liksom, tycker jag. Kyla ner. Nu ska vi sova. Godnatt. Glöm inte att prenumerera. Hejdå. Glöm inte att prenumerera.
Throw me out, walk away, throw me out.